Hej, Thomas Timander heter jag. Jag är läkare och jag har jobbat över 30 år inom sjukvården. Vad som är anmärkningsvärt är att under den här tiden så har kvinnliga anställda och kvinnliga patienter diskriminerats utan att man har gjort någonting åt det. Kvinnliga anställda, de har sämre lön, sämre möjlighet att avancera jämfört med männen. Kvinnliga patienter har ett sämre mottagande. Och för det finns det en bred forskning, så vi vet att det stämmer. Om en kvinna kommer och söker för till exempel ryggsmärtor efter arbetet som lokalvårdare eller undersköterska, så är hennes chanser att få godkänd arbetsskada ganska liten. Om en man kommer för exakt liknande besvär från ryggen, så har han dubbelt så stor chans att få godkänd arbetsskada. Och det här beror då på att det krävs forskning för att kunna bevisa arbetsskador. Och på kvinnor forskas det inte. Inte på lokalvårdare och på undersköterskor. Väldigt lite. Men däremot forskas på män. Så männen har möjlighet att bevisa sin arbetsskada. Men det kan inte kvinnor göra. Den här diskrimineringen mellan män och kvinnor inom sjukvården är givetvis fullständigt oacceptabel. Det är inte värdigt ett land som Sverige att ha det på det här viset. Så jag tycker att här krävs det en ordentlig skärpning.